Vet ni hur man skiljer på en stor tomte och en skogstomte? Du med. Ska jag berätta för de andra? Vill du berätta för dem? Okej, du är så snäll. En skogstomtes luva, den ser ut så här. Okej, det var bara ett domningsfall så tyckte jag var kul. Okej, vi tänker så här kanske att... Har ni möjligtvis sett ett troll springa förbi? Jag vill inte se så rädd ut. Det är inget farligt troll. Utan det trollet jag pratar om, det är min bästis, tomtrollet Flora. Hon och hennes bror, och de växte upp i en människofamilj. Och det är därför de pratar människospråket. Och de luktar inte så illa. Och de är väldigt, väldigt, väldigt snälla.